Jätteglad att det är så många här. Vi kommer faktiskt ha två sittningar till, för det var som rena Bruce Springsteen-konserten. Det tog slut direkt. Och det är kul att så många delar vår passion för att förstå internetanvändningen i Sverige. Jag skulle vilja börja med lite praktiska frågor. Vi testar Menti. Vi kommer jobba med Menti under presentationen. Så att, om ni inte redan har loggat in med koden, så gör gärna det. Vi vill gärna veta vilka som är här. Och vi livesänder även idag på Facebook. Så hej alla ni som tittar live. Ni får också gärna vara med i Menti. Så in och rösta. Då ska vi se vad vi har för folk här. Mycket kommunikatörer och annat. Och några mediemoguler. Vem är det som är mediemogul? Det tycker jag är spännande. Bra, det verkar funka fint. Som sagt, var välkomna hit. Jag heter Jannike Tillå och jag har den fina förmånen att jobba med jättefina kollegor här på stiftelsen och vara ansvarig för vad vi kallar främjandeverksamheten. Och en av de satsningarna som vi lägger pengar på är ju den här undersökningen som är jättestor, som vi gör varje år. Och för att göra det kort så tänkte jag visa en film egentligen. För många av er känner säkert till oss, men kanske inte alla vad vi gör. Så att vi visar en film. Internetstiftelsen jobbar för att förbättra internet i Sverige. Så här går det till. Alla adresser som slutar på .se eller .nu hanteras av oss. Pengarna vi får in från alla er som registrerar domäner använder vi till att främja innovation och kunskap om internet på många olika sätt. Nu finns digital kompetens i läroplanen för grundskolan. Vi bidrar till att skapa nästa generation kunniga och medvetna internetanvändare, bland annat genom fortbildning av lärare och programmeringskurser för barn. Vi sprider också kunskap om säkerhet, källkritik och mycket mer. Vi tror på internet som en drivkraft för innovation. Därför driver vi Goto 10, Stockholmsregionens enda kostnadsfria start- och mötesplats för alla som vill utveckla sin internetidé, med eller utan affärsidé eller startupplaner. Hur påverkar internet oss och vårt samhälle? Genom vår årliga undersökning Svenskarna och internet sprider vi kunskap om internetanvändning i Sverige. Får du den uppkopplingen du betalar för? Med Bredbandskollen kan du testa din internethastighet både hemma och i mobilen. Internet utvecklas hela tiden. Varje år anordnar vi Internetdagarna, Sveriges viktigaste konferens för alla som älskar internet. Internetmuseum redovisar internets historia ur det svenska perspektivet. Här kan den intresserade besökaren följa utvecklingen från forna tiders kostigar till dagens digitala flerfiliga motorväg. Genom identitetsfederationer blir det lättare att logga in utan att komma ihåg en massa lösenord. Vi på IIS är federationsoperatör för skolfederation som vänder sig till Sveriges skolor och Sambi för hela den svenska vård- och omsorgssektorn. Du som väljer en .se eller .nu-domän får alltså inte bara en fantastisk adress på nätet, utan hjälper också till att förbättra internet i Sverige. Tack! Ja, det var kort om oss och vad vi gör. Om ni vill prata om resultatet från undersökningen i sociala medier, så blir vi jätteglada om ni använder hashtaggen SOI2017. Och jag kommer nu strax lämna över till tre personer som kommer presentera idag. Vi har Pamela Davidsson som är ansvarig för undersökningen på stiftelsen. Vi har Måns Jonasson som är digital strateg på Internetstiftelsen, och han kommer djupdyka lite bland annat hur vi konsumerar rörlig bild och vad vi gör på sociala medier. Och sen har vi ett nytt kapitel i år där vi pratar om digital kompetens, både för vuxna och barn. För vi ser att det kommer nya förändringar i skolplanen, och även ett stundande val. Vi ser ju att fake news och annat ökar, och vi ser att det är väldigt viktigt att vara digital kompetent även framåt. Det är Anders Thoresson som är en frilansande journalist som har skrivit det kapitlet, så han kommer att avsluta. Och vi kommer göra en sammanfattning och alla kommer få ställa frågor, men vi gör det på slutet. Och då är det viktigt att vi använder den här kastmicken så att även de hemma som inte är här idag som tittar på Facebook kan höra frågorna. Tack så mycket. Kör vi igång. Välkommen Pernilla. Tack så mycket. Ja, jag ska prata om undersökningen då, Svenskarna och internet. Så här ser rapporten ut i tryckt format. Den går ju också då att läsa på nätet på www.svenskanaoginternet.se. Och där kan ni ladda ner den som pdf-format, och ni kan ladda ner en Excel-bilaga med alla siffror. Så om ni har lite detaljfrågor om siffror, så ta en titt där. Ja. Undersökningen då. Själva undersökningen gjordes i början av året, i mars-april.
Det är drygt 3000 vuxna som är med i undersökningen. Och av de här vuxna så är det ungefär 500 som är föräldrar. Och de har då tillsammans 800 barn. Och föräldrarna frågar vi om användningen för 2-11-åringarna. Sen är det också ungefär 350 ungdomar. Då frågar vi först föräldrarna om lov och sen svarar ungdomarna själva. Och de är mellan 12 och 15 år här i Svenskan och internet. Och i år så har vi haft lite drygt hälften som har svarat via webben. Och då 43% som har svarat via telefon. Så i år jämfört med tidigare år har vi lite fler webbsvar än vad vi har haft telefonsvar. Jag vet inte om ni var med förra året, men i alla fall då så sa vi att det var 93% i den undersökningen som använde internet. Och årets siffra, då lägger jag faktiskt på en gubbe här. Det är 94% i årets undersökning som använde internet. Och när vi pratar om internetanvändare, så i de flesta fall så pratar vi om befolkningen över 12 år. Så det var 8,5 miljoner svenskar som var över 12 år. Och 94% av dem, det blir ungefär 8 miljoner svenskar då som använder internet. Så när ni ska översätta siffrorna här, procenten, så är 1% ungefär 80 000. Och så kan ni höfta lite sådär, ungefär. I alla fall. Tittar man på de olika åldrarna så är det ju upp till 55 års ålder kan man säga att i princip alla använder internet. Sen mellan 55 och 75 så är det inte riktigt alla, det är 92%. Det är i alla fall väldigt många. Och det som vi tycker är jätteroligt i år är också att över 76 år då, där det är mer än hälften som använder internet. 56% har vi fått där. Och man kan undra lite varför, och jag tror att det kan bero på att när de här gick i pension så fanns faktiskt internet som hade börjat bli vanligt. Och det är också 40-talisterna som börjar komma in i den bubblan. Men sen när det kommer till användningen i mobilerna, så totalt sett så är det 85% som använder internet i sin mobil, alltså går bara omkring på internet hela dagarna. Bland de yngre då så är det 93%. Det är ju inte riktigt alla, men nästan alla i alla fall. Bland de runt före och efter pensionsåldern så är det 7 av 10 som använder internet i sin mobil, smartmobil. Men bland de äldre pensionärerna då, de över 75, så är det fortfarande bara en tredjedel då som använder internet i mobilen och bär omkring på det dagligen som dagliga användare. När vi då tittar på de här yngsta och när man börjar använda internet, vi börjar fråga först vid 2 års ålder, och då är det 86% av 2-3-åringarna som använder internet. Och det intressanta är väl att hälften av dem gör det dagligen. Så det är hälften av 2-åringarna är dagliga användare. Om vi sen tittar lite på hur det ser ut hemma i hemmen, så finns det datorer i 93% av hushållen. Det är så gott som alla. Det har inte hänt så mycket de senaste åren. Det segas uppåt fortfarande i alla fall. Men det är inte alla hushåll som har en dator. Smartmobil är det ju då 85% som har. Och sen när det gäller surfplattorna så ökar det fortfarande lite. Det är 69%. Men den där stora ökningen vi såg på surfplattor för några år sedan, när det riktigt svursade iväg, det har ju planat ut. I barnfamiljer så är det ju genomsnitt 2 surfplattor i en barnfamilj. Men bland de som är kanske sådär 16-25 så är det inte alls lika vanligt med surfplattor. Och hur är husen anslutna? Det vi tycker är roligt i år är att nu är det mer än hälften som har fiber hemma på sitt bredband. Och det, tidigare år så var ju ADSL har ju varit vanligt, men det har ju börjat monteras ner mer och mer telenätet. Och det ser man ju också i att de som har mobilt bredband hemma, och då menar jag inte i mobilen, utan att man köper en sån här speciell router så att man kan sitta och surfa via datorn via det mobila nätet. Nu är det 29% som har en sån lösning hemma eller i stugan. Och det är ju nästan så man kan se att man byter ut sitt ADSL-abonnemang kanske mot mobilt ute i landet. Så det är hur det ser ut hemma. Här i lokalen, om jag såg rätt på Menti-undersökningen, var det mycket kommunikatörer och så. Väl? Nästan hälften. Så jag tar väl och börjar lite med det, hur det ser ut med kommunikationen och de sociala medierna. E-post växer fortfarande. Det är 97% som använder e-post någon gång. Det är 69% som gör det dagligen. Så förstår det, 7 av 10 använder e-post dagligen. Det är störst, får man säga.
Att använda sociala nätverk överhuvudtaget är det 80% som gör. Och lite drygt hälften som gör det dagligen. Så det är fortfarande vanligare att använda e-post dagligen. Men det som är, det är inte nytt för år, men det är ändå chattandet. Det är 83% som använder chatt. Och det är nästan hälften som gör det dagligen. Och här ser vi en stor ökning i det dagliga chattandet och i att överhuvudtaget använda chatt. Att använda telefonsamtal över internet och videosamtal, det är ju ungefär 6 av 10 som gör det. Det är inte lika vanligt att göra det dagligen. Här ser vi också att det är stora ökningar. Och jag tar väl och börjar med det största sociala mediet. Facebook. I år är det 73% som använder Facebook. Och i år har vi ställt frågor om vad man gör på Facebook. De här 73, det är 53% som är där dagligen. Så mer än halva befolkningen är dagligen på Facebook. Så det har inte dött ut på något sätt. Och vad är det man gör på Facebook? Ja, en sak kan man ju direkt koppla till det jag sa nyligen om att chattandet ökar. För 81% av Facebook-användarna använder Messenger och det är den mest använda tjänsten på Facebook. Översätter man det till internetanvändare så blir det 60% av alla internetanvändare som använder Facebook Messenger. Det är ju också vanligt att delta i grupper. Det är nästan 2 av 3 som gör det, 63%. Sen är det ju ungefär hälften av Facebook-användarna läser nyheter. Och sen det som är lite intressant att det är hälften av Facebook-användarna som skriver egna inlägg eller delar andras inlägg och nästan 46% som lägger upp egna bilder. Så förstår du, det är alltså hälften av Facebook-användarna som själva gör någonting där. De andra chattar och deltar i grupper men läser bara, får man väl säga, tar till sig vad som finns där. Något som är smidigt med Facebook är att man kan skapa event, organisera sina event via Facebook. Det är 40% som deltar i event som har skapats och organiserats via Facebook. Och det är 20%, alltså var femte svensk, som någon gång ordnar ett event via Facebook. Spelandet på Facebook var bara 11%. Jag trodde det skulle vara fler. För några år sedan var det ju jättemycket det här med att bjuda in till och hjälpa till i Candy Crush och Heyday och Farmville och vad det var. Men ja, det var tionde som använde det nu för tiden. Jag tycker väl själv också kanske att det har minskat mitt flöde. Hopp, vilket kommer härnäst då? Om vi ska se till hur många som använder det, tror ni? Nämen. Instagram. Det är nu hälften som använder Instagram. Mer än hälften. 53% av svenskarna använder Instagram. Och det vänstra där är de olika åldrarna. Det är ju flest, mest vanligt att använda Instagram i de yngre åldrarna. 12-25 år, där det är över 80%. Och sen faller det med stigande ålder. Det lila är ju förra årets siffror och det rosa är årets siffror. Och ungefär överallt så ser man att ökningen på Instagram har varit nästan 10 procentenheter. Och här bland de äldre då, så är det ju nästan en fördubbling av hur många som använder Instagram. Nu då, vad tror ni kommer på tredje plats då? Har ni någon susning om det där? Ja, bra, ni har koll. För 2 år sedan då var det ju bara ungefär var femte svensk som använde Snapchat. När vi spred ut Snapchat-användandet fördelat på allihopa. Förra året så var det var fjärde och nu har vi kommit upp till att det var tredje svensk som använde Snapchat. Ni verkade ju ha koll, så jag undrar, använder ni Snapchat då? Har ni ett konto där? Ska vi ta en halv minut till att rösta? Det är ju betydligt mer än en tredjedel alltså. Hur är det med er som tittar på mig på Facebook? Är ni också med och röstar på Menti? www.menti.com, koden 976836. Och när ni kommer in där så kan ni rösta ja eller nej då på om ni har ett konto på Snapchat. Snart är vi uppe i 100 röstande. Det vore ju smidigt för då stämmer ju den där med procenten. Annars måste jag räkna ut det i huvudet.
För det här verkar ju vara tvärs emot svenskarna och internet alltså. Nu är det 100 och här var det 29% som inte använde och 73 som gjorde det. 71 blev det de skulle vara 29. Hopp, här var det gott om Snapchat-användare. Man kanske skulle kolla på medelåldern på er också. Då kan man ju misstänka att den kanske är en bit under 35. Så det är därför ni är många Snapchattare. För det är fortfarande så att det är vanligare bland de yngre än bland de äldre. Då går vi vidare. Nu kanske det är svårt att rangordna dem. Men vilket socialt medie är det som jag inte har nämnt då, som vi brukar nämna som stort? Twitter, ja. Och Twitter var en sån här, den är lite lurig. För förra året när jag stod här, då sa jag att det såg ut som om Twitter-användandet hade gått ner. För då var det 18% som någon gång använde Twitter. Och så hickade det upp i år. Så i år är det 25% som någon gång använde Twitter. Och då blir man så lite fundersam. Varför svajar det så här då? Och då om man tittar på den dagliga användningen. De som verkligen hänger på Twitter varje dag. Det har varit 6% i ungefär alla år tänkte jag inte säga. Men i alla fall 4 år. Det är ju rätt långt i den här världen. Och de som dessutom, inte varje dag men varje vecka, är på Twitter är 5%. Det har också varit lika många. Och sen de som är där inte ens varje vecka men åtminstone varje månad kollar upp Twitterflödet är 3%. Så det här tillsammans blir ju 14%. Om man då ska kalla dem för lite mer regelbundna användare så är det ju lika många Twitteranvändare. De regelbundna Twitteranvändarna har ju varit ungefär lika många de senaste åren. Men de som är lite nyfikna och tittar in på Twitter då och då. Om det är en Trump-effekt eller vad det kan vara vet jag inte. Men de är i alla fall har ökat, de har fördubblats. Så det är 11% som säger att de någon gång tittar till på Twitter. Så, jag har inte pratat om alla sociala medier och kanaler. Men jag har summerat dem i alla fall på en slide här. I vad man kan säga storleksordning. Facebook var ju som sagt var störst. 3/4 av svenskarna som använde det. Räknade man om Messenger-användningen på Facebook till internetanvändare så blir det 62% som någon gång använder Messenger. Så Messenger är ju större än Skype. Det är 55%, mer än hälften i alla fall, som använder Skype. Och Skype är ju typiskt en sån där tjänst som personer som är födda utanför Norden använder mer än personer som är födda i Norden. Vilket kan vara rätt så naturligt att det är så man vill ha kontakt. Och som sagt, mer än hälften använder nu Instagram. Sen kom då Snapchat med en tredjedel. Lite större än LinkedIn. Det är 30% som använder LinkedIn. Det här filuren där borta är WhatsApp. Och det är 29% som använder den. Alltså det är också en sån här chat-app. Så. Twittrandet var 25%. Nytt för i år är att vi frågar om Pinterest. Och det är 17% som använder det. Det blir väl var sjätte eller något sånt där. Och sen den där lilla filuren där nere. Ni som vet vad det är så är det Reddit. Och det är 11% som använder det. Om vi jämför med förra årets undersökning. Så kan man se skillnaderna här då. Så är det ju att det har tillkommit 20% fler Instagram-användare. Det som är väldigt stort. Ja, Twitter blir ju stort då när det hoppar så där upp och ner. Det var ju 22 till 18 till 25. Då blir det rätt stor ökning ändå. Men det har ju tillkommit 35% fler Snapchat-användare. LinkedIn växer lite granna också. Och Reddit är inte så stort men det växte från 9 till 11. Så då blev det rätt många procent. Nu är vi färdiga med kommunikationskapitlet. Det är kapitel 4 i rapporten sen. Så går vi över till femman som är att titta på rörlig bild. Det är ju YouTube stort. Det är 86% som tittar på YouTube. Det är en fjärdedel, 24%, som tittar dagligen. Det kommer vi återkomma till för det är faktiskt väldigt stor skillnad i olika åldersgrupper där. Det kanske ni redan har sett, de har pratat om det på nyheterna till och med. Att upp till 25 år så är det alla som använder YouTube tittar på det. Och det är väldigt många som är dagliga också. När det gäller att titta på film och video så är det 80% som gör det någon gång, 27% dagligen. En del undrar ju då varför inte YouTube-människorna tittar på film och video, men då tror jag att en del tycker att YouTube är små filmklipp och att titta på film och video är nog kanske en timme sak som man sätter sig ner och gör. Så att därför, det finns en skillnad i hur folk ser på det. TV-kanalernas playtjänster ökar fortfarande. Det är 77% som gör det någon gång. Det är inte någonting man brukar göra varje dag. Det är 9%. Och sen Netflix är det 46% som tittar på. Alltså hälften av svenskarna nästan betalar för att titta på film. Och 13% gör det dagligen.
Ja, men här kom ju YouTube. Just det. Nytt för i år var också här då, att vi frågade lite mer, vad gör ni på YouTube? Och det allra, allra vanligaste är ju att sitta och titta på underhållsfilm. 74% gör det. Det är många också som tittar på instruktionsfilmer. Om det nu är hur man ska laga cykelpunkteringar eller vad det kan tänkas vara. Det är 29% som prenumererar på en YouTube-kanal. Och det är också så här typiskt ålders- och generationssak. Det är mycket, mycket vanligare bland de yngre att prenumerera. Och jag i min ålder vet inte ens hur man gör faktiskt. Men det kanske jag lär mig. Titta på kursmaterial. Det är kanske lite fel att fråga alla, men det gjorde vi. Det var 24% som gör det. Jag är lite förvånad. Det är bara 19% som tittar på sport på YouTube. Jag trodde det var jättevanligt. Mycket mer vanligt. Annat gör man ju. Det kan vara till exempel att lyssna på musik. Och sen det som man också kan bli förvånad över, det är att det bara, med tanke på att YouTube är så stort, så är det bara 6% som skapar egna filmer och lägger upp där. Och den här presentationen nu på morgonkvisten kommer också att hamna på YouTube när den har sänds färdigt på Facebook. Vet inte om det är idag eller om det är imorgon kommer dit. Men snart. Så då kanske jag också kan säga att jag lägger upp egna filmer. Fast det är inte jag. Det är någon kommunikatör som gör åt mig. Ja. Så, sen kan vi gå över till lyssnandet. Det är ju vanligt och har nästan alltid varit vanligt att lyssna på musik på YouTube. På internet. Oj. Och Spotify är också vanligt. Det är 2/3 som använder den tjänsten. Och de som lyssnar på musik och Spotify, hälften av dem som gör ju det dagligen. Då. 40% musiklyssnare varje dag och 1/3, 33% som använder Spotify. Vad är det då? Sen har vi lite siffror som gör mig lite fundersam här. Men radiostation, det är alltså 60% som säger att de lyssnar på en radiostation på internet någon gång. Och 10% som gör det dagligen. Det här radiostationslyssnandet har egentligen legat på 40-45% de tidigare åren. Så det är en stor ökning. Och så kommer mina kollegor och säger, är det sant Pamela? Är det en sån stor ökning? Ja, jag vet inte, jag ska titta i siffrorna. Och så har jag ringt runt till mina kollegor. Mediebarometern till exempel mäter ju. Och så hittade jag inte så mycket där. Nej, vi hade så stor ökning så vi visste inte riktigt om det var sant. Så vi trodde inte riktigt skriva om den, sa de. Och sen kom SIFO med en undersökning häromdagen. Och då hade de också så här, deras poddradiosiffror här, för podden har också ökat från 30-någonting till 45. Och då så sa SIFO-undersökningen att det fanns 1,3 miljoner som lyssnar på podden varje vecka. Och så räknade jag om det och då blev det precis lika mycket som min veckosiffra. Så det är en stor ökning, men det är ju första gången vi ser att det är så stor ökning. Och den är dessutom i Danmark, Norge och Finland också. Så den finns på många ställen och det är många som ser den, men det är första året som vi ser den. Och det är ju en ökning i alla fall från 45 till någonstans uppåt 55-60%. Riktigt hur stor den är vet jag inte. Men det var lite sådär, lite klurigt. Törs man säga att det är, ja. Men ni får titta i rapportbilagan lite mer vilka det är som lyssnar på radio och sånt över nätet. Så går vi över till lite läsande. Läsa tidningen på nätet är en sån där gammal trotjänare. Det har legat runt 80% hur länge som helst. Bloggandet har ökat. Det är nu mer än hälften som säger att de någon gång läser en blogg. Däremot är det, jag tror det var 14% eller så. Det är inte så många som gör det regelbundet i alla fall. Och e-böcker, det är både att läsa och lyssna på dem nu, för du har ju det flutit ihop. Det är 1/3 som gör det. Och tittar man på det dagliga så är det ungefär hälften som läser tidningar på nätet, 40% varje dag. Inte så många som läser bloggar och böcker varje dag på nätet. Handla på internet, det gör vi ju jättemycket här i Sverige. Och det är ungefär någonstans runt 90% som handlar någonting. Som levereras. Vi frågar som levereras med posten och då är det ju jämförbart med den här e-handelsbarometern. Man kan ju, det är en rätt så stor ökning här, 80% nu då, som köper grejer som levereras över internet. Det kan ju vara prenumeration och biljetter och sådana abonnemang på Storytel och sånt där. 70% som handlar något som de går och hämtar upp i en butik sen. Det är inte så många som säljer saker på nätet. Det är drygt hälften. 55% förra året har ökat till 58% i år. Som någon gång säljer något på nätet. Blocket-användningen håller i sig runt 80% som gör det. Sen har vi lite raketer här kan man väl kalla det för. Mobilt bank-ID. Började vi ju fråga om för 3 år som blev det då. Då var det ungefär hälften. Alltså det här med mobilbanker, då måste man ju fråga dem som har en smart mobil. För det måste man ju ha. Så då blir det 88% av dem med smart mobil
säga att de har mobilt bank-ID. Och för att räkna om det så har jag räknat om det till befolkningen, så det motsvarar 73% av befolkningen, alltså nästan 3/4 av befolkningen. Här är det från 18 år då. Har mobilt bank-ID, det blir 6 miljoner ungefär någonting tror jag. Och det är ju dubbelt så mycket som för 3 år sedan, så det har ju varit en stor ökning på det. Det är ju vanligare bland yngre att ha det. Och sen de här äldre, de har ju liksom ingen smart mobil och då kan de inte ha något bank-ID heller. Så bland de här som egentligen behöver gå in på mycket e-tjänster och så, så är det bara 17% som har ett mobilt bank-ID och det är bara hälften av de nyblivna pensionärerna som har ett mobilt bank-ID. Och sen en annan smart finess när man har det, det är att man kan använda Swish. Det har vi bara frågat om i 2 år. Och på 2 år så har ju Swish-användningen fördubblats. För 2 år sedan var det 32% av svenskarna som använde Swish. Nu är det 66% av svenskarna då. 80% av dem som har smart mobil. De använder Swish. Och Swish har ju samma åldersfördelning får man väl säga som mobilt bank-ID. Att det är vanligare bland de yngre och inte alls lika vanligt bland de äldre. Så det går nog inte att ta betalt för fikat på PRO med Swish. Då får man ha någonting annat. Hopp, det var vad jag hade tänkt att säga här och nu. Så nu tänkte jag swisha över till min kollega Måns som får fortsätta. Tack. Tack Pernilla. Hej allihopa, jag heter Måns Jonasson. Jag jobbar här på Internetstiftelsen med digitala frågor. Jag tänkte försöka, det blir lite upprepning från den som Pamela har sagt, men jag tänkte försöka göra lite mer analys och djupdykningar av de här siffrorna och se vad de faktiskt betyder för någonting för oss som sitter här i rummet och hela internet. Och jag tänkte börja med att prata om en liten käpphäst för mig. Facebook som infrastruktur. Nu när vi ser att Facebook är så pass stort som det är, det är 74% av svenskarna som använder Facebook och det är 53% som gör det dagligen. Samtidigt som den här Messenger-siffran som är första gången vi frågar om, det är alltså 62% av svenskarna som använder Messenger. Messenger är den näst största kommunikationstjänsten på internet efter e-post. E-post som ni såg hade vi 97%, så att nästan alla använder e-post. Men Messenger fortsätter att öka, skulle jag tro. Det får vi se nästa år. När Facebook är så här stort och så här viktigt som det är, då måste man, tycker jag, börja betrakta Facebook som mer än bara en tjänst på internet. Det är ju en tjänst som försöker etablera sig som en infrastrukturtjänst. När man behöver organisera en fest så kanske man börjar göra det på Facebook. När man organiserar en knatteliga i bandy så gör man det på Facebook. Vi ser att mer och mer organisationer, föreningar flyttar ut sina tidigare forum och intranät och helt enkelt har dem på Facebook. Det är någonting att verkligen fundera på vad det betyder på lite längre sikt att ett amerikanskt företag blir så pass viktig för den digitala infrastrukturen. Men, precis som Pamela sa, en majoritet av Facebook-användarna skriver aldrig egna inlägg. Och det här tycker jag är fascinerande. Jag tror att när Facebook kom, om ni kommer ihåg hur det var för så länge sedan, så när man gick in på Facebook så började ju varje Facebook-uppdatering med att det stod Måns is. Och så förväntades man skriva lite vad man höll på med för tillfället, den här mikroblogg-idén som ju Twitter också bygger på. Efter ett tag tog Facebook bort det där och nu är det väldigt sällan man ser den här typen av väldigt kort snabba statusuppdateringar på Facebook. Det är till och med så att när man går tillbaka, vilket man kan göra, man kan scrolla tillbaka i sitt Facebook-feed och kolla hur man själv sa för 10 år sedan. Då ser det jättekonstigt ut och säger Måns Jonasson is går på toaletten. Och sen det är jättemärkligt. Så vi har helt enkelt börjat använda Facebook på ett helt annat sätt. Och det här att Facebook är en kanal för mottagare är någonting som jag tror vi måste fundera på. För att vi betraktar hela tiden Facebook som ett socialt medium. Men om en majoritet av Facebook-användarna aldrig själva bidrar eller skriver någonting, är det då ett kommunikationsmedium som vi kan betrakta som socialt eller är det plötsligt ett massmedium istället? Precis som vilken masskanal som helst. Det funderar jag mycket på. En annan sak vi måste fundera på det är det här. Vi ser ytterligare i år då, ytterligare en minskning av antalet av de allra yngsta som väljer att ansluta till Facebook. Det här är ju troligtvis inte så att de här 12-15-åringarna hoppar av Facebook, vilket man kan tolka det som. Utan det är helt enkelt att de som var 11 förra året och nu är 12, av dem är det ytterligare en lägre andel som har skaffat Facebook. Och samtidigt som det är den gruppen ovanför, 16-25, är den gruppen som använder Facebook allra mest. Så någonstans här mellan 12-15 och 16-25 så händer ju någonting väldigt dramatiskt. Alla börjar använda Facebook.
Min teori är att de här kidsen är inte så intresserade av Facebook features, men så fort man börjar gymnasiet eller universitetet eller så, eller börjar jobba, så blir det plötsligt viktigt att ha Facebook för de här typen av, man skapar kanske en grupp för att dela läxor eller studiegrupper eller ha kontakter med lärare eller fotbollslaget. Det är också den åldern man förväntas börja ta hand om mer av sin egen kommunikation och sköta den själv. Jag har barn i den där åldern och de sköter väldigt lite av sin egen kommunikation. Man måste liksom pusha dem hela tiden för att påminna dem, och det är fortfarande vi föräldrar som pratar mycket med varandra. Men någonting måste ju Facebook ändå göra, för så här kan det antagligen inte se ut. Och då såg jag alldeles nyligen att Facebook har köpt rättigheterna till den norska succéserien Skam och ska göra en version och visa den i USA. Så att de funderar ju garanterat på hur de ska nå den här målgruppen. Den här då, den tycker jag sticker ut så pass mycket. Här ser vi i olika åldersgrupper hur många som skriver egna inlägg, lägger upp bilder och delar andras inlägg. Och då ser vi att den rosa linjen där med att skriva inlägg, där är det ju flest som gör det runt 36-45 och 46-55. Och någonstans så kan man tycka att de här linjerna liksom följer varandra ganska väl. Det är inte så dramatiska skillnader. Men här runt 60-årsåldern så händer ju någonting. De över 60 slutar i större utsträckning att skriva egna inlägg och de slutar posta egna bilder. Men delningen ligger kvar på en jättehög nivå här. Och fortsätter faktiskt, ligger runt 60%. Så de äldre delar helt enkelt mest. Man slutar skriva, men det blir också lite enklare att fortsätta trycka på den där share-knappen. Och det här är någonting som vi märkligen måste fundera på. För samtidigt som det är äldre som delar mest så ser vi att de inte är de mest källkritiska. Så här finns det en utmaning. Snapchat då. Vi har ju sett att Snapchat är framförallt ungdomarnas medium. Det brukar lite skoja lite om att är man över 25 så är det nästan som en ättestupa på Snapchat. Man får inte vara där, man blir utsparkad. Men nu börjar vi se att det här ändrar sig. Titta på den där grafen 36-45. Då ser vi att i 2 års tid så har det bara varit 9% som har varit på Snapchat. Och plötsligt i år, vilken raket. Och även den här raketen 26-35, där är ju liksom, fortsätter ju det här så kommer ju nästa år antagligen runt 60-70% av den gruppen att vara på Snapchat. Så att nu får man nog sluta tänka på Snapchat som en dagslända och sluta tänka på det som främst ungdomarnas medium. För nu ser vi att, så länge man inte tycker att 35-åringar är ungdomar förstås, det får ni avgöra. Men det är alltså inte längre bara ungdomar som är på Snapchat. Det är en myt vi måste börja sluta prata om. Och den dagliga användningen går ju också upp i de här åldersgrupperna, även om den är mycket lägre såklart. Sen var det här med Twitter då. Vad har hänt med den här bilden? Nu går jag till min backup här. Så. Nej, den har gått sönder. Jag får prata om siffrorna istället då. Vi såg ju de här siffrorna förut med Pamela. Den här dippen pratade vi väldigt mycket om förra året. Att det var första gången som vi såg ett socialt medium minska. Och då funderade vi mycket på om det kunde vara näthatseffekten på Twitter. Att Twitter har haft väldigt mycket problem och fortsätter ha väldigt mycket problem med att det finns trollkonton och näthat. I år så ser vi den här ökningen som jag definitivt tror beror på den amerikanska presidenten. För när man vaknar på morgonen nu så måste man gå in på Twitter för att se vad har den där dåren sagt under natten. Liksom. Det har blivit det absolut viktigaste sättet att hålla koll på vad världens viktigaste man säger. Vilket är intressant i sig och säkert extremt värdefullt för ett företag som Twitter. Har plötsligt en sån, kanske motvillig men ändå reklampelare för den tjänsten. Ska vi se om jag kommer vidare eller om jag fastnat här. Så, nu kan vi prata om en annan rolig tjänst, nämligen Musical.ly. Det här är en tjänst som hade gått mig helt förbi. Jag har 2 söner. Och därför så ser ni ju att det är inte så konstigt. För att tittar vi bland dem, det här är 11-13-åringarna. Har vi jämfört då hur mycket man använder Pokémon Go, Minecraft och Musical.ly. Och kolla på den här. 77% av alla flickor mellan 11 och 13 år använder Musical.ly. Musical.ly, för de av er som inte känner till det, är en app där man får mima och dansa och spela in videor till populära låtar. Och så delar man dem med andra. Och just det här paret här är de största Musical.ly-stjärnorna. Det är Lena och Lisa från ett par tvillingar från Tyskland som har miljontals följare. Och det här har ändrat beteendet i mediebranschen så pass mycket att vissa skivbolag har nu börjat släppa låtar först på Musical.ly så att fansen får göra egna versioner av videorna. Och Musical.ly har också utvecklat, vilket man kan se på den här filmen, det finns ett sorts eget nästan teckenspråk på olika miner och liksom gester man ska göra, och de betyder olika saker. Liksom. Det är nästan som, ja, det är en ytterligare dimension. Nu är ju väldigt få 11-13-åriga tjejer i det här rummet. Så jag tänkte fråga er om det var... Nej, vi börjar med det här förresten. Förlåt.
Det som jag tyckte var väldigt spännande här, det var naturligtvis att det var så här många. Men kolla här, vi pratar ju jättemycket om hur stort Minecraft är. Minecraft fullständigt bleknar ju även bland pojkar i den här åldern jämfört med den här jätteraketen. Så varför pratar vi så mycket om Minecraft och så lite om Musical.ly? Det kan vi fundera på. Nu tänkte jag fråga er, och då blir det en samvetsfråga. Känner ni till Musical.ly innan jag berättade om det alldeles nyss? Kolla. Det är skillnad i publiken då, vilka som har döttrar och vilka som har söner kanske. Under 11. Det kan vara ännu fler som använder i yngre. Absolut. Ja, ni är medvetna, men fortfarande var det så att en tredjedel fick en nyhet idag. Det var ju skönt att kunna dela med sig av någonting. Ska vi se om den byter tillbaka också. Det känns som att Facebook-folket har kommit igång och börjat rösta också. Kul. Nu måste jag kolla varför den inte byter tillbaka. Ursäkta tekniska problem. Gör så här då. Nej. Ja, då fick vi börja från början. Vad kul. Då tar vi hela igen, va? Då ska vi se. Var var vi någonstans då? Här var vi. Så kan vi göra. Vad skönt. Fortsätter vi som att ingenting har hänt. LinkedIn pratade vi inte så mycket om. LinkedIn är en sån här tjänst som fortsätter att öka ganska stabilt och långsamt. Det är verkligen ingen raket. Det var kanske något av en raket de här, det här är 3 år i och för sig, men det var kanske en ganska dramatisk ökning här i början. Men nu ser ni att kurvan ändå planat av. Vi fortsätter ändå få 4% fler användare varje år. Samtidigt som naturligtvis den dagliga användningen är väldigt låg. Men man ska inte glömma bort LinkedIn, för att även om det är väldigt få jämfört med de andra tjänsterna som drar förbi nu, så är det en helt annan typ av plattform för en helt annan typ av kommunikation. Och vi ser ju också att användningen är väldigt mycket högre inom IT, telekom och kommunikationsbranscherna än vad den är till exempel i vårdbranschen och sådana som inte riktigt är lika digitaliserade. Sen finns det också ganska stora skillnader i vilka tjänster vi använder och hur. Här har vi tagit ut jämfört Reddit med Pinterest för att se lite, det är för det är de som sticker ut allra mest. Reddit då, så är det 49%, alltså hälften av männen 16-25 är på Reddit jämfört med bara 14% av tjejerna i samma ålder. Och tittar vi på Pinterest så är det nästan lika många, alltså 40% av tjejerna som är där samtidigt som det bara är 12% som är där av killarna i samma ålder. Sen så jämnar det ut sig lite mer här på Pinterest medan det fortsätter att vara ganska dramatiskt. Jag menar bland 36-45-åringarna så är det bara 2% av kvinnorna som är där. Och slår man ut det här på hela befolkningen så är det 17% män på Reddit och 10% på Pinterest. Och det är 25% kvinnor på Pinterest, men bara 4% av kvinnorna totalt som är på Reddit. Så här finns det ju väldigt stora skillnader i användning och kanaler. Den här stora ökningen av direktmeddelanden och chatt då, som vi pratade om, det är ju faktiskt, om vi tittar hur det har sett ut historiskt, så har det varit en ganska långsam ökning men ändå ganska stabil. Och så plötsligt i år så sticker det iväg här. Messenger som ni såg är ju den näst populäraste kommunikationskanalen på internet. Troligtvis har fler och fler helt enkelt börjat använda internet, flyttat över ännu mer av det som tidigare var SMS till internetkommunikation. Messenger är naturligtvis en av tjänsterna där, Snapchat. Mina barn har nu börjat använda Instagram som chattkanal också och prata den vägen, vilket jag knappt hade fattat att man kunde göra. Jag postar bara bilder där. Så gammal är jag. Men det finns mer än textkommunikation som flyttar över till internet. Här är ringa upp eller ta emot telefonsamtal via internet. Och samma sak här, en ganska liksom långsam och stabil ökning. Och så svipp plötsligt här i år, så bara drar det iväg. Och samma sak med videosamtal eller videochatt. Och där tror jag att det finns 2 stora anledningar. Det här tror jag mycket handlar om att
Messenger har släppt på röstsamtal i appen, vilket gör att man nu plötsligt börjar, för jag upptäckte det när jag började få samtal från kompisar i Messenger-appen. Plötsligt så ringde det någon, men det ringde med en helt annan signal. Aha, kan man ringa den vägen nu? Och sen har ju det börjat hända mer och mer, och jag har själv börjat använda det, och det tror jag flera gör. Samma sak med videosamtal och videochatt. Och dessutom är ju, vi såg att en majoritet har nu fiber, det vill säga att vi har fått snabbare uppkopplingar. Det gör att det är lättare att använda videochatt och sånt utan att det hackar över internet och även röstsamtal. Även 4G har ju ökat. Men den här siffran är jätteintressant. Kommer klassiska telekanaler, alltså pratar jag inte om fasta nätet hemma som många redan har gett upp, utan även det som vi idag köper minuter på våra mobilabonnemang, kommer det att upphöra? Kommer allting snart att vara IP-baserat och vara internet? Det tror jag. Frågan är bara hur snabbt det går. Än så länge så har de flesta abonnemang man köper fortfarande si och så många gratis sms. Så frågan är vem som använder alla de där gratis sms'en. Ingen i min familj gör i alla fall. Sen var det här med poddarna. Jag tycker att vi ändå ska våga prata om ett genombrottsår för poddarna. För att den här ökningen var ju väldigt blygsam, 29-32 mellan 2015 och 2016. Men i år plötsligt är det 45% som lyssnar på podd, även om ni såg att det var väldigt få som gör det dagligen. Podden är, tror jag, på stark frammarsch. Och det handlar nog ganska mycket om att den här ökningen i år kan handla om att det blivit flera populära program som till exempel Sveriges Radios sommarprogram som numera finns som poddformat. Jag som lyssnar en del på P1 hör att de mer och mer tipsar om att programmen finns i poddformat. Spotify har börjat trycka fram poddar lite tydligare i sitt gränssnitt och sådana saker. Så att fler har nog upptäckt podden utan att egentligen vara poddentusiaster. Men jag förutsätter att den här siffran kommer att fortsätta öka även nästa år. Sen är frågan om poddlyssnarna vilka poddar de lyssnar på. Om de lyssnar på alla våra kommunikationspoddar eller om de lyssnar på liksom roliga poddar. Det återstår att se. Netflix fortsätter att öka, men det är en ganska sån här blygsam ökning ändå. Den har faktiskt till och med planat av lite grann från förra året. Men det är alltså 46% totalt som tittar på Netflix. Och det är ändå 15% som gör det dagligen. Så det är, den fortsätter att öka, 7, 12, 15. Vi får se här, Netflix fortsätter att skörda framgångar. Och det intressanta med det är ju någonstans att vi betalar ju för Netflix och vi betalar för Spotify. Och den här ökningen tycker jag är tydlig. Nu ser ni på film, för 2 år sedan var det bara 28% som betalade för att prenumerera för att få tillgång till musik eller film via internet. Förra året var det 38%. Och nu är det 46%. Så att det är snart hälften som betalar för att få film över internet. Och det är hälften som betalar för att få musik över internet. Sen har vi jämfört det med lite vad man tjänar. Hur många betalar beroende på hur husinkomsten ser ut. Och då ser vi att det är en väldigt tydlig trend här. Ju mer man tjänar, desto troligare är det att man betalar för musik och film över internet. Men om vi jämför det med piratstreaming och fildelning så ser vi att den siffran är något sånär konstant. Det betyder alltså att det till och med ökar lite här för de som tjänar allra bäst. Det skulle jag tolka som att det inte är så att den här, att man betalar för abonnemang tar bort behovet av att använda pirattjänster. Troligtvis på grund av tillgänglighet snarare än pris. Att det finns material som man inte får tag i på de legala tjänsterna. Men det kan vi bara sia om såklart. Men det är ändå intressant att se. Man skulle kunna tänka sig att om den där går uppåt så borde de här gå neråt. Men det gör de alltså inte. Så ska vi prova det här igen då, så att det går bättre den här gången. Betalar din familj mer än 300 kronor i månaden för strömmande online-media? Eller för online-media överhuvudtaget kan vi säga. Jag vet inte, det är faktiskt ett giltigt alternativ. För att, min spaning här är att vi kanske förut betalade 450 kronor i månaden till ett kabel-tv-bolag. Men att vi nu betalar 99 kronor till Spotify, 119 kronor till Netflix, kanske 99 kronor till HBO och så kanske ytterligare någon tjänst. Frågan är om vi nu faktiskt snart betalar mera för media än vad vi gjorde innan när vi bara betalade för kabel-tv. Det känns ju inte som att man betalar särskilt mycket när man betalar 99 kronor för någonting jämfört med att betala 400 eller 500 kronor för någonting. Ja, i publiken så verkar det i alla fall vara en majoritet som betalar mer än 300 kronor i månaden för online-media. Det är också några av er som inte vet. Och jag vet inte om jag vet heller, för det är så många tjänster snart att man inte riktigt har koll på det. Men jag vet att det garanterat är mer än 300 kronor i och för sig. Vi ser om jag lyckas komma tillbaka den här gången eller detsamma. Självklart sånt här som funkar jättebra under repetitionen. Nej. Jag tror att vi gör så här att vi avslutar den där. Och nu. Så. YouTube då. Det är ju trots allt den stora giganten när det gäller strömmad film och tv och klipp och video.
Här, mellan 12 och 25 år, når YouTube 100% av användarna. Alla mellan 12 och 25 år tittar på YouTube någon gång. Det finns ingen annan tjänst. Ni såg att e-post hade 97% över hela befolkningen. Och redan om man går upp här till, även om man går upp till 45 år eller 55 år till och med, så är det alltså över 90% som tittar på YouTube. Det är först här när vi kommer upp till 76-plussarna som det inte ens är hälften som är på YouTube. Det här tycker jag, visste visserligen att YouTube var väldigt stort, men att det var så här stort visste det inte. Och den här siffran bleknar för mig i jämförelse med den här siffran. Det här är uppdelat då på hur ofta man ser på YouTube. Kolla in den här. 86% av 12-15-åringarna tittar på YouTube varje dag. Det är alltså snart 9 av 10 12-15-åringar som är på YouTube varje dag. Och om vi tar nästa åldersgrupp så är det 70% av 16-25-åringarna som tittar på YouTube varje dag. Det här är ju jättestort. Speciellt om vi börjar jämföra med TV:s playtjänster. Nu har jag tagit ut varje vecka här. Då har vi 99% där som tittar varje vecka på YouTube. 89% som tittar där varje vecka och så vidare. Och så jämför vi det. Det här är alla TV-kanalernas playtjänster tillsammans. Det här är ju jätteintressant. Kolla, bland de yngsta är det bara 40% som tittar varje vecka. Nästa grupp 32%, så det sjunker alltså. Det här är kanske mycket fortfarande barnkanalen kan man tänka sig. Här är det alltså nästan tre gånger så många som tittar på YouTube varje vecka som tittar på TV-kanalernas playtjänster. Och vi får gå hela vägen upp till någonstans i 50-årsåldern för att hitta att det är ungefär lika många som tittar på playtjänster varje vecka som det är som gör det på YouTube. Eller här går det över. Så någonstans här runt 50 år verkar det vara break-even. Så 50-plussarna, de tittar på TV-kanalernas playtjänster mer eller lika mycket som YouTube. Men de som är under, vilken kross. Sen har vi pratat om annonsblockerare också. Och då har vi frågat om de använder annonsblockerare eller om de inte vet vad det är för någonting. Och då, här ser jag en ganska intressant. Det är ju självklart de unga använder annonsblockerare mera. Det är en ganska teknisk tjänst. Man måste installera tillägg i webbläsaren till exempel. Och det är också flera män än kvinnor totalt. Det är 29% totalt av alla svenskar som har annonsblockerare. Men jag tyckte den här siffran var intressant. Bland de här 75-plussarna och så är det ju ganska många som inte vet vad det är. Men vi ser att den här siffran går liksom åt andra hållet. Det betyder att det finns ganska många som vet vad det är men ändå väljer att inte installera det. Det saknas ju ungefär en 80% här. Det är 80% som svarar nej. De har inte annonsblockerare. Och då är frågan, svarar de nej för att de inte vet vad det är? Eller har de hört talas om annonsblockerare men har valt att inte installera av något skäl? Det kan vi bara säga i, men jag misstänker att det kan vara så att man mycket väl vet att det finns men vet inte hur man gör. Så frågan är, vill de se annonser eller vet de bara inte hur de ska slippa se annonser? Det är väldigt stor skillnad. Använder du som sitter här inne, och nu blir det samvetsfråga igen. Använder ni annonsblockerare? Svarar jag eller nej? Vet inte finns också som alternativ faktiskt. Titta, det är någon som inte vet. Ja, då har vi mycket mediafolk här inne, så då är det klart att man inte vågar säga att man använder annonsblockerare. Vi ska komma ihåg att när vi pratar om annonsblockerare så använder vi ordet annonsblockerare som att det handlar om att bara blockera annonser. Men väldigt många av de yngre målgrupperna använder också annonsblockerare av integritetsskäl. Man blockerar spårning på internet och man kan blockera den typen av tredjeparts cookies som gör det lätt att spåra användare över internet. Så det finns integritetsskäl också att använda annonsblockerare. Även om det troligtvis är så att en klar majoritet helt enkelt vill slippa annonserna för att de gör sidorna segare. Ungefär 50-50 här i rummet alltså. Sen har vi pratat om spel- och nöjesappar. Och här kommer lite siffror igen då för Pokémon Go och Minecraft. Först har vi hur många flickor och pojkar 11-13 och sen samma fast 14-16 som spelar spel. Och då ser ni att nästan alla pojkar i målgruppen har spelat spel, men också väldigt många flickor. Sen har vi kollat hur många som gör det i mobilen. Och det sammanfaller ganska väl. Det är inte så stor skillnad, även om flickorna spelar ännu lite mindre i mobilen då. Pokémon Go, ganska jämn könsfördelning. Även Minecraft. Faktiskt lite flera flickor än pojkar. Men det är kanske inom statistisk felmarginal här. Men i den här åldern är alltså Minecraft lika stort. Även om man kanske lätt tror att det är en dominant bland pojkarna. Däremot i mobilen då, så är det flera grabbar som spelar Minecraft. Och även flera som spelar Pokémon Go. Hur man nu spelar Pokémon Go utan att göra det i mobilen. Kan vi spela på surfplatta kanske?
Sen har vi också det snaskiga innehållet är att vi har frågat om sidor med sexuellt innehåll. Och här ska vi hålla i minnet att vi har ändrat lite vår undersökningsmetodik i år. Vi har en lite större andel, eller vi har en större andel av folk som har besvarat frågorna via webben än via telefon. Och det tror vi kan påverka hur pass ärlig man vågar vara när man svarar på den här frågan till exempel. Det kan påverka även andra frågor. Men en del av de här ökningarna har vi faktiskt sett även tidigare år, som till exempel att i 26-35-årssegmentet här så har det gått från att det var 49% som svarade att de sökte sex till att de nu är 74%. Och ni ser att ökningen finns också över linjen i alla åldersgrupper här. Det här är bara män, ska vi komma ihåg. Då drog jag ut kvinnor 45 plus och män 45 plus. Så det här är alltså alla män och kvinnor över 45. Då är det 25% av männen, alltså en fjärdedel av männen, som söker på sidor med sexuellt innehåll. Och bara 4% av kvinnorna i samma ålder som söker på sidor med sexuellt innehåll. Så är man 45 plusare och är kvinna så kanske man själv inte använder sidor med sexuellt innehåll. Men det är ganska troligt, i alla fall en av fyra partners gör det. Det var min slutsats av den här. Sen ska vi prata lite om det här tråkiga också, det som sker utanför internet. Men det är faktiskt så att offline lever vidare. Här har vi kollat då vilka tittar på tv i en tv-apparat. Lyssnar på radio i en sån här gammal, ni vet, med antenn, radioapparat. Det här är, vet jag inte vad det är för någonting, men man kan tydligen läsa tidningar utan internet på något vis. Det är någon sorts pappersprodukt man har. Samma sak med den här då, här kan man läsa böcker. Och det som vi tyckte var spännande här, det var att det här, den rosa cirkeln då är sådana som inte använder internet och den lila är sådana som använder internet. De här siffrorna stämmer ju ganska väl överens. Där står det nog fel, det ska nog stå 87 där, jag ber om ursäkt för det. Men här ser vi en stor skillnad. Bland internetanvändare är det 88% som läser pappersbok, medan det bara är 67% av icke-internetanvändare som läser pappersbok. Så även om man är internetanvändare så troligare är det att man läser på papper. E-boken har inte riktigt slagit här i Sverige på samma sätt som den har i USA. Här verkar det lite som att ljudboken faktiskt håller på att slå hårdare än Kindle eller läsplatta. Vi får se hur det blir med det. Nästan alla undersökta tjänster ökar. Det var bara Kik som vi tittade på som har minskat. Och jag gillar det här. Jag gillar att säga att vi närmar oss 100% digitalisering av svenskarna. Det finns en liten grupp användare kvar. Anders kommer prata lite mer om dem om en stund. Men för alla som är i arbetsför ålder egentligen, alla som är under 65 använder internet. Tack för mig. Hej! Mitt uppdrag i år har varit att gotta ner mig i de här digra Excel-arken ur ett demokrati- och digital delaktighetsperspektiv. Så det finns ett kapitel om vuxnas digitala kompetens och delaktighet och ett om barnens. Och vi ska ändå börja lite grann och titta på hur det faktiskt ser ut med internetanvändningen i stort. 2013 såg det ut så här, att i åldern 16-55 år så hade vi nästan 100% internetanvändare. Och så en fallande skala upp till de allra äldsta där det bara var en tredjedel som var uppkopplade. Och det är framförallt de här två cirklarna som ni ska hålla ögonen på nu när vi stegar oss fram i åren. Där det växer och växer och växer. Och som vi har hört, att i år så passerar vi hälften här på de äldsta, men också att 66-75-åringarna nu är lika flitiga internetanvändare som de var i yngre åldrar för 3-4 år sedan. Och det här får ju konsekvenser för er som kommunicerar på nätet, bygger tjänster på nätet, att vi har en växande andel äldre, nya användare på nätet med kanske andra behov än vi som har varit online länge, både när det gäller vilken typ av tjänster vi faktiskt är intresserade av. Men också när det gäller förmågor att använda en mobiltelefon. Vi har sett att vi pratar mycket om mobile first nu för tiden. Men bland de här äldsta så är inte smartphone någonting som har slått igenom. Så att de här sena internetanvändarna, de använder internet i huvudsak från en dator. Det är en aspekt. Tittar vi i absoluta siffror, det ser ju jättebra ut om vi tittar på procenttalen här, men tittar vi i absoluta siffror så har vi fortfarande ungefär en halv miljon svenskar som inte är internetanvändare. 430 000 av dem finns i den här äldsta ålderskategorin. Då kan man fundera på varför väljer man att inte vara internetanvändare? Vad är det som gör att man inte svarar ja på frågan, använder du internet? Och här blir åtminstone jag lite överraskad, för att det ser ut så här. För dyrt är bara 3%. Den absolut vanligaste anledningen till att man inte använder internet,
Det är att man påstår att man inte har något intresse eller tycker att nätet är användbart. Och var femte säger att de inte kan tekniken. Och det här för oss, när vi har diskuterat om det här, landar vi åtminstone i en slutsats att här finns ett utrymme för ganska mycket folkbildningsinsatser. Därför att för mig är det ganska svårt att tänka sig att man 2017 inte har möjlighet att hitta någonting på internet som man är intresserad av eller tycker är användbart. Utan det måste ju handla om att någon inte har satt sig ner med de här äldre personerna och faktiskt visat vad man kan använda internet till. Så att om vi börjar i den änden, att hjälper äldre att förstå vad kan vi ha internet till? Och i nästa steg, när vi har fått ner 52%, tar oss an nästa utmaning, nämligen här att få dem att faktiskt kunna använda tekniken också. Det pratas också mycket om digital delaktighet. Och en fråga som då har ställts i år är huruvida man känner sig delaktig i informationssamhället eller inte. Och den har ställts tidigare också. 70% svarar att de känner sig helt eller mycket delaktiga. Och det här kan man titta på sen och bryta ner i lite olika aspekter. Men det som jag har valt att lyfta fram här, det är hur den digitala delaktigheten kopplar till utbildningsnivå. För här ser vi att om du bara har folk och grundskola, eller mer än folkskola men inte studentexamen, då är svaren nej och ja, men bara lite, ganska stora. Medan när man kommer upp på högskoleexamen eller är högskolestuderande, då känner man sig väldigt delaktig i informationssamhället. Och i takt med att allt mer digitaliseras utav tjänster och service i samhället, då måste vi också komma till en situation där de som inte har en högre utbildning faktiskt känner sig delaktiga i hela den här informationssamhället som vi lever i. Vilket då ger ett ganska stort uppdrag till grundskolan, vilket vi kommer tillbaka till alldeles strax. Att faktiskt se till att den här känslan av delaktighet, att den kompetensen som krävs för att vara delaktig, kommer redan där. En annan aspekt som det pratas mycket om, det är den personliga integriteten. Och här ställs det två frågor i Svenskarna och internet. Den ena handlar om huruvida man är orolig för de stora företagens integritetsintrång. Och den andra frågan handlar om man är orolig för myndigheters integritetsintrång. Och var femte svensk i stort sett säger att de är oroliga för att de stora företagen inkräktar på den personliga integriteten. Det här är ett svarsalternativ där man har fått svara från en etta som betyder inte alls att man instämmer med det här påståendet att man är oroad. Och fem är helt och hållet. Och det är alltså 20% som 19% som svarar helt och hållet. Och tar man också med dem som svarat en 4, så ser man en uppåtgående eller nedåtgående trend här, beroende på hur man vill se det. Att allt fler känner en oro för de integritetsintrång som de stora internetföretagen faktiskt står för. Däremot ligger den här siffran ganska stabilt över tid. Ungefär var tionde svensk känner sig orolig för myndigheternas intrång i vår personliga integritet. Första juli 2018, nästa sommar, är ett viktigt datum för svensk grundskola som får en ny läroplan. Som innebär att redan från första klass så ska man jobba med digitalisering i grundskolans alla ämnen. Ni har säkert hört diskussioner om programmering in i skolan. Det kommer nu från första klass i matte och tekniken. Men också ämnen som svenska och samhällskunskap får väldigt mycket stora och nya ämnesområden att ta sig an. Det handlar om digital källkritik, det handlar om den personliga integriteten, bland annat som två viktiga saker som eleverna ska få med sig redan när de har lämnat grundskolan. Och som då kopplar tillbaka till det här som jag sa om att vi måste se till att den här känslan av digital delaktighet kommer tidigare. Det är så här att ungefär var fjärde grundskoleelev och gymnasieelev säger idag att de har inte fått någon information eller någon utbildning om hur man värderar information på nätet. Som inte har fått någon som har pratat källkritik med dem överhuvudtaget. När man sen frågar de som faktiskt har fått det, som är ungefär 70%. Det är alltså en 5% här som inte riktigt vet om de har fått det här eller inte. Men då kan man se här hur otroligt viktig skolans roll
är i det här. Därför att här är ett flersvarsalternativ. Men 95% av de som säger att de har fått information, utbildning i digital källkritik, de får det i skolan. Och därför är det ju så otroligt bra att det här skrivs in ännu tydligare i läroplanen från och med nästa läsårsstart. Att det här är någonting som samhällskunskap och svenska lärarna framförallt ska jobba med, så att alla får den här kompetensen. Slutligen, den personliga integriteten, som också blir en del och som är intressant att titta på. Där frågan som är ställd, eller påståendet som de som har svarat ska ta ställning till, är om de vet hur man ändrar inställningarna för vem som kan ta del av mitt innehåll. Och här är självförtroendet ganska högt, som ni ser. På mellanstadiet så är det nästan alla som svarar med en femma, fyra eller trea på en skala från 1 till 5. Där 1 är att man inte känner att man kan det här överhuvudtaget. Men det som är intressant att notera, det är att den här upplevelsen av att man har koll på det här, den minskar med stigande ålder. Och det här är en kurva som går på tvärs med ganska många av de här andra digitala förmågorna som vi har tittat på. Källkritiken upplever man sig bli bättre på ju äldre man är och så vidare. Men just det här sjunker ju äldre man blir. Och det har vi pratat ganska mycket om. Vad kan det här bero på? Och vi har två teorier här som lite grann hänger ihop. Därför att Facebook-användningen stiger. De här sociala medierna som de yngre åldersgrupperna använder, där är integritetsinställningarna hyfsat lättbegripliga. Man har ett offentligt eller privat konto. Men när man börjar använda Facebook, då blir det också väldigt många fler integritetsinställningar som är möjliga för ett inlägg. Man kan välja exakt vilka grupper som ska, eller vilka vänner som ska få se det. Man kan dela in vännerna i vänlistor, och det finns ett antal många fler fallgropar att kliva ner i. Och kanske är det helt enkelt så att när man har blivit gymnasieelev, att man antingen har gjort de här misstagen själv eller har sett en kompis göra dem och därför inser att den här känslan vi hade som mellanstadieelever, att det här har vi koll på, den stämmer inte sen när man faktiskt börjar använda nätets lite mer avancerade och komplicerade tjänster. Bra! Ja, stort tack till Pamela, Måns och Anders. Väldigt intressanta findings och nya frågeställningar som dyker upp i den här undersökningen i år. Vi ska sammanfatta lite granna. Och det var fel håll. Okay. Allt mer kommunikation sker på internet. Vi har lämnat sms-världen mer och mer och kommunicerar via direktmeddelanden. Framförallt kanske via Messenger. Och Facebook har blivit infrastruktur. Vi använder tjänsten på ett helt nytt sätt och den går mer och mer in i vårt vardagliga liv. Och vi organiserar oss mycket kring de tjänster som finns på Facebook. Och tittar man vidare så alla under 25 år använder YouTube. Och väldigt många använder YouTube hela vägen upp. Det är faktiskt upp till, vad var det, 55 år någonstans där brytpunkten är, där är det färre än hälften. Så det är en enorm, det är en jordskredskanal som är förmodligen bara kommer växa ännu mer. Och vi använder den här tjänsten. Förr pratade man mycket om att man tittar på snabba klipp, men vi, som vi såg, vi använder den för att fortbilda oss, vi använder den för kursmaterial. Men det är väldigt få som delar eget innehåll. Och då är det helt plötsligt kanske inte det här sociala mediet vi pratar om, utan det kanske är mer av en kommunikation, en masskanal. Så det är också väldigt intressant att se hur det här kommer att utvecklas. Och det går framåt, men vi har fortfarande 500 000 svenskar som står utanför internet. Och en stor andel av dem är de som är 76 år eller äldre. Och den främsta anledningen är att man har ett ointresse. Och det hoppas vi ska kunna ändra på framåt. Och det här är liksom avslutningen på det vi tänkte presentera idag. Men vi hoppas på att det finns massor av frågor i publiken. Och jag kommer vara lite jobbig och behöva sprida ut vår fina kastmick. Så kommer ni, om vi välkomnar upp Anders, Pamela och Måns på scenen, så hoppas att det kommer några frågor. Jag räcker upp en hand. Jag tänkte på bilden om väldigt små barn. Att 2 till 4 kanske åringar använder internet. Vad räknas som internet då? Aha.
Just det, jag behöver inte den försvara. vi frågar ju föräldrarna, så det är ju de som bedömer det. Men jag misstänker att det de gör mest är ju att de tittar på film och video och sådär. Men jag måste ju bara säga att jag såg häromdagen, det var någon som hade en podd för 6 månaders till 2-åringar. Så det börjar ju hur tidigt som helst liksom. Ja. Det kan vara andra. Är någon mer som har någon fråga? Krascha inte själv. Jag tänkte på den här sliden som handlade om källkritik och att några har fått lära sig i skolan. Men där var föräldrastapeln helt tom. Är det så att föräldrar inte... Det var ingen siffra där. Stod ingen siffra där. Det ska det göra. Ja, det ska göra. Nej, det beror på. Eller? Över 16 år så har vi inte frågat om... Alltså vi frågar inte vuxna människor om de har fått av föräldrarna. Nej, det här var mer... Vi såg den, det bara saknas siffran där. Ja, just det. Siffran hade fallit bort där. Okay. Ja, just det. Ut att vara 16. Då kan vi kika på 15. 15 var det. Men vi frågar bara det upp till 15-åringarna. Vi frågar inte vuxna. Det. Men det är ju väldigt uppenbart att det är inte från föräldrarna de lär sig det. Nej. Ingen fler frågor? Fråga? Jo, där borta. Lite långt att kasta. Håll an. Det är som på rockkonsert. Hej, jag funderar nu när så att säga, internet som infrastruktur, är det fortfarande relevant att göra skillnad på internet och inte internet? Till exempel Messenger, SMS, läsa DN via internet eller titta på en nedladdad film eller titta på en köpt DVD-film eller en streamad film. Är de här gränsdragningarna fortfarande relevanta? Det är en intressant fråga. Jag tror att framförallt de yngre användarna tänker inte längre på internet som en tjänst. Utan internet är som två hål i väggen. Det bara finns där hela tiden. Och de gör säkert inte skillnad på till exempel om man skickar ett sms via teleoperatörens nät. Eller om man skickar ett Facebook message via Facebooks tjänst och teleoperatörens IP-nät. Men det finns fortfarande skillnader kring användning för vad som är och inte är internet. Vi såg framförallt kring böcker till exempel. Och även kring tidningar att det finns ju fortfarande ganska stor marknad för papperstidningar och det finns fortfarande väldigt många som lyssnar på radio i radioapparat och tittar på tv i tv-apparat. Så jag tror inte att frågeställningen, alltså huruvida någonting är internet eller inte, är irrelevant. Men om man tittar på lite längre sikt kan det säkert absolut bli så. På 10 års sikt kanske kan sluta det vara relevant. Tror jag. Någon mer fråga? Han var så stark. Jag åkte mycket nu. Ja. Så. Inga fler frågor? Ja, där. Ja, där bak. Vad bra. Det här med att lyssna på radio via internet. Har ni någon analys där kring hur folk gör det? Är det live radio via webben eller via någon app? Eller liksom kan man blanda ihop med poddar? Eller? Hur tror ni det? Vi har ju bara frågat om de lyssnar på en radiostation via internet. Nordicom i deras mediebarometer, de frågar ju mer om det. Och de har jätteproblem alltså när de ska fråga om radiolyssnande. För då frågar de om det är direktsänd radio eller i efterhand. Och man kan ju lyssna, nu kan vi till och med lyssna i förhand. Alltså man kan ju lyssna på sommar klockan 7 på morgonen innan det sänds klockan 1 på dagen. Så hela det här, det är jättesvårt att fråga om det. I våran så frågar vi uttryckligen, lyssnar du på radio på en radioapparat, inte på internet? Det var ju en av frågorna här på slutet. Där är det ju uppenbart. Den andra är ju... där frågar vi bara radiostation. Och sen men frågar vi använder podd. Ordet radiostation. Ja, just det. Men det är mer uppdelat. Nordicoms mediebarometer mer uppdelat. För där får de med bilradion också. Som också är en radioform. Ja. Är någon mer som har någon fråga? Där finns det. Har ni undersökt någonting om hur användandet av appar ser ut? Om man fortfarande laddar ner appar i stor utsträckning för att titta på och läsa saker eller bara är för nyttjandetjänster som är specifika. Swish är en jättebra app till exempel. Ja. Vi frågar om en del appar. Vi tog inte upp det så stort här, men vi frågade till exempel om Pokémon Go-användningen och det verkar ju vara en fluga. Det var det 4 eller 11% eller vad det var som man någonsin hade använt Pokémon Go. När det gäller appanvändning så gjorde vi ett försök för lite drygt ett år sedan med, det var via vår internetfond som vi har finansierat en app som registrerar vad man gör i Android-mobiler. Och det ser vi väl, vår förhoppning är att kunna göra någon längre studie på det, vad man verkligen gör i mobilerna.
Vi hade en fråga i året, svenskan och internet, som var en kunskapsfråga där vi frågade om de kunde ladda ner appar. Och det kunde alla, så det har vi inte redovisat svaret på här, men det finns i Excel-bilagan. Svar på det. Är det någon mer som har någon fråga? Ja, det var. De här adblockers i mobilen, hur ser det ut där? Vi har inte frågat specifikt om i mobilen. Vi bara frågar om de använder annonsblockerare. Så det finns ingen, man vet inte liksom... Jag vet inte det i alla fall, men det finns någon annan som vet, tror jag. Det finns nog någon som kan ha undersökt det. Ja, då var det inga mer frågor. Jo, här var en till. Bra med många frågor. För det här är frågan riktad till Måns. Du redovisade mycket siffror där du visade män och kvinnors resultat. Utom när det gällde surfandet på sidor med sexuellt innehåll, då visade du bara männens. Surfas det inte, eller vad hände där? Vi har mera siffror naturligtvis, men jag tyckte det var intressant att titta på männen för att det är så pass stora skillnader där. Kvinnor surfar också på sidor med sexuellt innehåll, men som du såg på siffrorna 45+, så är det mycket, mycket lägre. Även i de yngre åldrarna är det lägre. Men där är vi lite tveksamma i och med att vi har bytt metodik för hur vi mäter, så vill vi vara lite försiktiga med att trycka för hårt på de här siffrorna. Vilket var varför jag försökte ge en liten brasklapp också. Jag tycker det här är jätteintressant, men om vi börjar ställa flera frågor via webben och färre via telefon, så finns det ju en risk att det förskjuter resultatet, speciellt på de här lite mer känsliga frågorna. Men det finns mera siffror i Excel-bilagan, eller hur Pamela? Det gör det. Och jag tror att bland de yngre tjejerna så var det väl en 20-30%, och det var det förra år, för något år tidigare också. Någon mer fråga? Ja, en till tillbaka. Kasta. Så. På sliden som ni visade med YouTube-användning i alla åldrar mot andra streamingtjänster, då hade ni klumpat ihop eller playtjänster. Finns det någon sån i Excel-bilagan utbrutet på streamingtjänsterna? Hur menar du? Alltså SVT Play. Nej. Nej, det är också... Det finns bara en som en klump. Vi har bara klumpen, TV-kanalernas playtjänster. Där är det väl också, antingen är det mediebarometern eller så är det, vad heter de andra? Det finns andra som undersöker specifikt de olika kanalerna. Mm. Men vi tittade väl på det också, det var inte så stort. TV4, ja, nej, jag har glömt bort. Mm. Ja. Nej, jag tänkte bara kolla. Mm. Även Netflix. Netflix har vi som särskild. Mm. Och har ni några andra HBO eller? Nej, Netflix är störst. Vi tog bara den som namngiven. Ja. Tack. Jag hade en fråga här fram också, va? Nej. Våga kasta. Snyggt. Ja, men jag tänkte bara ställa en fråga till kring det här ändrade metoden på frågan om söka efter sex. Är det då en helt annan metod just kring de frågorna och hur många svarade? Nej, det som är ändringen i metod. Vi har alltid, genom alla år så har vi frågat både via telefon och via webb. Men i år så är det mycket fler frågor mycket fler som svarar via webben än via telefonen. Och de som jag har jämfört också hur folk svarar via telefon och via webb. För det är ju så, vi vill ju nå de som inte är internetanvändare. Därför måste vi också fråga via telefon. Och sen blir det ju så att de som är internetanvändare och vana internetanvändare svarar ju hellre via webben. Så därför blir ju det lite tyngre. Men just när det gäller att spela om pengar och när det gäller att surfa på sidor med sexuellt innehåll, så är det kanske enklare att svara på webben att man gör det än att svara i telefonen. Men då blir urvalet annorlunda än om man söker upp per telefon än om man söker via webben. Så urvalet... Nej, det är fortfarande sammansättning av befolkningen. Det finns ett metodkapitel på slutet där det står hur mycket det är i olika åldrar. Det är hela undersökningen. Det enda som skiljer är att det är flera i år som har svarat via webben, via telefonen tidigare. Men det är fortfarande hela undersökningen som görs på det ena eller andra sättet. Ja.
Nej, inte bland de yngsta. Nej. Får jag väl ta tillbaka. Det är så här. De yngsta som var med förra året, de får ett brev där de kan svara på webben eller via telefon. De som nyrekryteras så valde vi i år att ringa och prata med föräldern först. Och sen lämna över till barnet. Och barnet kan ju då säga, jag vill hellre svara via webben. Men de flesta av dem där blev via telefon. Är det någon mer som har någon fundering? Hej, jag var lite fundersam på, ni har inte med YouTube på den här tabellen över samtliga sociala plattformar. Jag var lite nyfiken på varför YouTube ändå inte finns med där. Det är klart att vi kunde ha haft med det där. Jag kollade också, jag korskörde, vi har en generell fråga, använder du sociala nätverk? Som en generell fråga som har varit i flera år och folk tycker den är omodern, men jag har med den. Så korsade jag den med YouTube. Och det var väl kanske 70% av YouTube-användarna som sa att de använde sociala nätverk. Så det är inte sådär självklart. Tidigare år så har det varit för att balansera innehållet också. Vi tycker faktiskt att det liknar filmtittande mer än socialt. Ja. Men ja, det är en smaksak. Det där är en fråga som vi faktiskt får nästan varje år. Vi har nästan alltid valt att göra på det här sättet. Jag tycker inte att det är konstigt att betrakta YouTube som en film eller som en tjänst snarare än ett socialt medium. Särskilt med tanke på att det bara är 6% som själva bidrar. Det finns ju kommentarsfunktion på YouTube som är väldigt stor. Men det finns ju på väldigt många tjänster som vi inte betraktar som sociala medier också. Och sen är det så att fler och fler tjänster flyter ihop. Vi ser kommunikationen går in på Facebook. Vi utbildar oss på YouTube, så att det kommer bli klurigare och klurigare framåt. Vad lägger man in de här olika tjänsterna i vilket fack? Någon mer fråga? Nej. Då skulle vi, ja, nu vill Pamela att jag talar om att nu ligger den ute. Det har hon sagt, vi får inte glömma det, så nu gör jag det. Och vi ser till att alla har tillgång till Excel-tabeller och det finns ju hur mycket data som helst. Idag har vi visat ett axplock. Så in på svenskanointernet.se och förkovra ännu mer. Och vi svarar på frågor. Pamela finns på mejlen. Pamela.davidsson@is.se. Och hon svarar gärna. Och det gör Måns också och det gör jag med. Så att hör av er om ni har frågor. Och tack så hemskt mycket för att ni kom hit idag.